Sådär, varsågod. Varsågod för er. Tack. Förresten, har du hört att Riksbanken tänker sänka reporäntan? Ulf? Ja? Det är bra att du tar det här på allvar, men vi är fortfarande en matvarubutik, eller hur? Jo. Ja, då får vi på ICA tacka för idag och be samtliga kunder att bege sig mot utgången. Och så dagens marknadsnoteringar. På Stockholmsbörsen har Saxindex... Vad håller du på med? Klockan är 3. Vi måste stänga nu. Och så dagens marknadsnoteringar. På Stockholmsbörsen... Nej, lyssna nu. Vi har öppet precis som vanligt. Och era arbetsuppgifter är fortfarande att plocka upp varor och sköta kassa. Ja, fast där... Nej,